Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Ependions Q4-rapport för 2023. Ependion håller på med industriell automation och datakommunikation, erbjuder både mjukvara och hårdvara som används för att styra, övervaka, kontrollera och kommunicera digitala informationsflöden. Ependion hette tidigare Beijer Electronics Group men bytte namn här tidigare under 2023. Ependion har ungefär 2700 ägare på Avanza, värderas i nuläget till 2,8 miljarder och största ägare är Stena Adactum med 28% utav bolaget. Även Svolder finns med här som storägare med 15%. Bolaget delas upp i två olika segment, Westermo och Beijer Electronics. Westermo håller på med industriell datakommunikation och ska då försöka få data att flyttas från olika punkter i både fasta och trådlösa nätverk. Man riktar in sig på till exempel infrastruktur som transport, energi och vattenförsörjning. Till exempel om man vill få en wifi-signal in i ett tåg som rör på sig, då kan man ta hjälp av Westermo. Beijer Electronics håller på med digitala lösningar till kontrollsystem och erbjuder både hårdvara och mjukvara, och då ska man helt enkelt kunna koppla ihop olika maskiner med deras system, att de ska kunna prata med varandra och kunna samla in den här stora mängden data som finns och visualisera det på ett bra sätt så att man kan effektivisera sin verksamhet helt enkelt, vad man nu än håller på med. Och här finns man främst i den tillverkande industrin, men finns även här inom energi, infrastruktur och även i den marina sektorn. Ependion erbjuder alltså en effektivisering genom digitalisering och automation till bland annat infrastruktur och tillverkande industri. Då ska vi se vad de senaste siffrorna säger här från Q4-rapporten, och här ser vi då de senaste 5 kvartalen omsättningen. Westermo i blått, Beijer Electronics i lila och svarta stapeln då är sammanlagt hela koncernen. Omsättningsmässigt för hela koncernen så är det i princip samma resultat i Q4 2023 som det var 2022. Det skiljer bara 1 miljon emellan dem där. Men den stora skillnaden ser vi ju definitivt i fördelningen mellan Westermo och Beijer Electronics. Historiskt sett så har de stått för ungefär 50% vardera utav intäkterna, men under 2023 så har Westermo fortsatt växa medan Beijer Electronics då har backat, och nu står Westermo för ungefär 60% av omsättningen i senaste kvartalet. Efter några starka kvartal så ser vi framförallt vinsten störtdyka här under Q4. Rörelseresultatet och marginalen där ligger väl på ungefär samma nivå som jämförelsekvartalet, men vinsten är ner 33% jämfört med förra Q4. Och vinstmarginalen har samtidigt gått ner från 8,7% till strax under 6%. För helåret så är det ett riktigt bra år 2023 för Ependion. Det är ett rekordår för dem, men vi ser väl här i Q4 kanske lite grann vart det är på väg här de närmaste kvartalen med lite avvikande efterfrågan. Med de starka siffrorna under 2023 så gick ju kursutvecklingen riktigt starkt upp 60% bara under 2023, men i och med den här lite svagare rapporten då så rasar man 14% på rapportdagen. Den geografiska spridningen här sett till omsättning visar ju att det kan svänga en hel del inom olika regioner från kvartal till kvartal. Norden ligger ju ganska stabilt, här ser vi i de svarta staplarna där kring 20%, men sen kan det svänga en hel del i de olika regionerna. Vi ser väl att Europa sammanlagt blir väl någonstans kring 2/3 utav omsättningen. Sen har man i kvartalet också öppnat en ny verksamhet i Indien på plats, så får vi se där om Asien kanske kan växa här på sikt omsättningsmässigt. Här har vi några urplock från vd-ordet där det bland annat står: efter några rekordstarka kvartal ser vi nu en period av svagare efterfrågeutveckling som speglar osäkerheten i världsekonomin. Det står också angående orderingången att koncernens orderingång minskade till 478 miljoner kronor för perioden, och båda affärsenheterna noterade lägre orderbokningstakt. Och nu har det inte med någon tabell här för orderingången, men det är ganska stora skillnader där. I motsvarande kvartal så var orderingången 602 miljoner, alltså en minskning med 20%, och det Beijer Electronics är ju det segmentet som har allra störst minskning, så att det ser väl kanske lite svagare ut här efter några riktigt starka kvartal bakåt, och det är väl då den minskade vinsten tillsammans med minskad orderingång som gör att kursen totalt kraschade på den här rapporten, alltså ner 14% samma dag som rapporten kom ut. Som tidigare nämnt så har man etablerat sig i Indien nu, och där skriver man att under perioden togs beslutet att etablera en legal enhet för försäljning och produktion i Indien, vilket ger närvaro på den marknad som bedöms ha allra störst framtida potential inom tågsegmentet givet de stora infrastrukturinvesteringar som planeras. Man har också gjort en omstrukturering av verksamheten i Asien för att sänka kostnader med 20 miljoner per år, och det ska ge effekt då redan i första kvartalet här 2024. Utdelningen den höjs från 50 öre till 1 krona, vilket tekniskt sett är en ökning med 100%, men eftersom kursen står i strax under 100-lappen så innebär en direktavkastning på lite drygt 1%, så att det är inte någon monsterutdelning vi pratar om här, men ändå en ökande utdelning efter ett riktigt bra 2023.
Några övriga punkter då, och på Pinpoint Estimates så blev det en riktig felbedömning här. Man hade väl trott att det skulle rulla på ungefär som det gjort under hela 2023, men framförallt på EBIT-nivån där missar man rejält, nästan 30% mot vad det faktiskt blev sen i Q4-rapporten, och ja, det spelar väl också in på varför man gick ner så kraftigt på den här rapporten. Nya marknader har vi varit inne på lite grann. Expansion alltså till Indien, investerat i och för sig bara 10 miljoner med ett 10-tal arbetare. Det är inte någon jätteorganisation man har på plats, men det är en början i alla fall, och som sagt, potentialen lär ju vara ganska stor här som världens nu mer folkrikaste land, och där hoppas man väl kunna göra en utveckling likt den Kina gjorde de senaste 20-30 åren. Sen får vi se hur det blir med det och om Epedion kan vara med på den resan eller inte. Det får vi se helt enkelt. Sen har man även öppnat en enhet i Danmark kring energisegmentet. Sen kan vi också nämna finansiella målen som man har, och där nämner man årlig organisk tillväxt om minst 10%, rörelsemarginal om minst 15% och koncernen ska vara ett utdelande bolag. Det blir väl en check i listan där för sista punkten. För utdelning ger man i alla fall. Rörelsemarginalen för helåret 2023 landar på 13%, så där har man en liten bit kvar upp till 15%. Kanske kan få lite hjälp där utav omstruktureringen man gjorde i Asien då, som ska ta effekt här under 2024. Den organiska tillväxten skriver man ingenting om vad jag kan hitta. En sökning i dokumentet på organisk tillväxt ger bara ett enda resultat, och det är just de finansiella målen. Men kan väl säga att omsättningen steg i alla fall 16% under helåret 2023. Sen hur mycket som är organiskt, det vet jag tyvärr inte, men det ser väl kanske ut som att man är på hyfsad väg att kunna nå de här målen inom en inte allt för lång framtid här. Får vi se lite grann på rörelsemarginalen där. Den sjönk ju rejält här jämfört med övriga kvartal under året. Den var på 10,4 här under Q4, men la på en hög nivå under resten av året. Till sist har vi kursutvecklingen som har sett bra ut på sistone i alla fall. Den här kursen stod ju och stampade väldigt länge på en ganska platt nivå, men har de senaste åren här växt till sig ganska bra, upp 158% sedan starten på 2019, men den största resan har ju kommit här på senare tid. Sen ser vi att den har sjunkit en del här nu på sistone, och framförallt då med tanke på det stora tappet där på rapportdagen på 14%. Sen ser vi också där uppe i tabellen där med vinst per aktie, så ser vi att det är en rekordnivå här de senaste åren i alla fall. Sen så får vi kanske räkna med en lite sämre utveckling här den närmaste tiden med lite sämre orderingång. Man verkar ju helt klart på en framtidssektor som har mycket kvar att växa, men sen får vi se såklart om Ependion är med på den resan eller inte. Det är ett bolag som har lite tråkig utveckling om vi blickar bakåt ett antal år, men har ju på sistone som sagt gjort det ganska bra. Sen får vi se om det är en tillfällighet eller om man faktiskt har vänt det här bolaget till det positiva. Sen kanske man behöver visa att man faktiskt har vänt bolaget under en längre period för att man verkligen ska kunna tro på det, men ja, man är på god väg i alla fall, även om det kan se tufft ut de närmaste kvartalen här. Men de verkar ju i alla fall i en väldigt intressant bransch som lär växa en hel del. Sen så får vi återigen se som sagt om det är Ependion som kommer vara med och växa i den här trenden eller inte. Då återstår det bara att tacka för din tid, och du får jättegärna kommentera bolaget och rapporten här i kommentarerna. Du får också jättegärna gilla och prenumerera till kanalen så att fler kan hitta hit, och dessutom så får du då en liten varningssignal, eller ja, så illa hoppas jag inte att det här är, men du får i alla fall en liten notifikation eller något meddelande någonstans att det har kommit en ny video här från kanalen om du prenumererar så du inte missar någonting. Vill också påminna om att detta är bara en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie, och kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat och tittat på Rappodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ni får det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.